Vi leder med 3 mål och det är vad är det, 3 minuter kvar eller 2,5 kvar och danskarna tar en timeout. Man tänkte, nu ska det mycket till, men vi visar vilken moral vi hade i laget och att vi kan vinna en sån match i förlängning efter det som hände de sista 2 minuterna är otroligt starkt. Och det var nästan lite pricken över i, det var mäktigt. Året innan när vi åkte till Frankrike så upplevde jag att gruppen hade förhoppningar om att kunna prestera bra på VM. Och känslan var att de förhoppningarna hade utbytts mot förväntningar inför det här mästerskapet. Och väldigt viktigt att ta en match i taget, samtidigt som det fanns en känsla i gruppen att vi har ett lag att kunna ta oss till en semifinal. Träning, torsdag kväll, och då är jag på vägen in så säger Albin Lagergren till mig att Christian, är inte ljusen lite skarpa? Och jag tittar upp och tycker inte alls att de är så skarpa. Men det visar sig sen att han är ju bara med i 10 minuter av träningen, för han åkte på en smäll mot norrmännen som visade sig vara då en symptom för hjärnskakning. Så Albin bort kvällen innan, och efter träningen gjorde vi en ny matchplan med Sacke som höger nia. På fredag morgon så vaknar vi upp och Simon Jeppsson har lite besvär med halsen. Våran doktor bedömer att han inte är spelduglig. Då är det dags att göra en ny matchplan på samma dag. Zacharysson, a goal now and it's all over for Denmark. Det var många situationer där efter avslutet från Jerry som tar i utsidan på stolpen. Den studsar ut. Rasmus Lauge springer för att hämta bollen, men en bollkalle som dessutom är lite spelskicklig fattar att det tar längre tid att passa Rasmus Lauge, så han passar direkt till Jannik Gren i danska målet som kastar ut den till Mikkel Hansen utanför sin målgård. Mikkel Hansen till Lasse Svahn som får läget att kvittera. Det är kämpigt. Det ska jag villigt erkänna att där var det deppigt på bänken. It's all square on the buzzer. Unbelievable scene. And somehow Denmark score on the buzzer. There is his shot. Men ganska snabbt så samlades gruppen. Vi började prata om möjligheterna med förlängningen, hur vi skulle fortsätta äga den. Standing right back is certainly doing superbly. Ja, jag kände att jag hade allt att vinna och vet att jag kan prestera på den nivån också på den positionen, och jag också fick personligen en sån fullträff som det blev i en semifinal när det betydde så mycket. Kanske ingenting jag trodde just då, eller, men det var klart det var häftigt. Det som glädjer mig efteråt när jag hör hur Linus Arnesson pratar om den situationen, att han tyckte att han hade varit lite feg i slutet av matchen, att nu bestämde han sig för att han skulle vara modig i förlängningen, vilket han är. Jim har haft ett långt mästerskap och jag såg väl frågan mest om jag skulle skjuta. Jag gillar väl de här lägen också, så frågade om jag skulle skjuta, till slut sa han, gör det. Så då var det väl bara göra det. Du har egentligen ingenting att förlora. Handen är ju uppe, tror jag. Så det var väl en bra situation också, att du känner, ja, jag måste ändå göra det här. Så det är... Oh yes! Ett ögonblick som jag aldrig kommer glömma i mitt liv, utan det är den känslan när jag gör det målet, den är obeskrivlig.
Nej, i det fallet hinner man inte tänka så mycket. Det är nog mest, man gör det som sitter i ryggmärgen. Den det hade i huvudet var att jag skulle skjuta. Och det hade jag bestämt mig för rätt snabbt. Så det var ju tur att de inte visste vem jag var riktigt så. Så det var tur och väldigt, väldigt skönt. Idrottsligt så är det ju svårt att, för mig att bräcka den med något annat som jag gjort. I och med att det var så mycket känslor, att just den här tillfredsställelsen av att vi spelar så himla bra, att vi inte får vinna efter full tid, att vi ändå reser oss och fortsätter visa karaktär och är bättre laget i förlängningen också, gör mig jättelycklig efteråt att vi lyckas prestera en sån match i en sån viktig match.